Hej och välkommen till Sätt reagera. Nu är det historia om Jos och lögnerna. Så här är det. Jag har köpt en ny mic. Jag hoppas att ljudet duger. För nu jävlar kan ingen klaga på ljudet. Nu är ljudet nära munnen. Och jag kan även, om jag vill göra så, kan jag göra sådär och sådär. Så, vad tycker du om ljudet? Jag kan inte klaga någon mer nu. Fan, lägg ner klagan. Nu är jag ledsen. Så nu hoppar vi in i intro. Ciao! Hallå, då är det historien om Jos. Nu, kör vi! Nu hoppar vi rakt in i dagens video. Jag var i samtal med Jos. Och Jocke började ju fatta att han spelar ut liksom oss mot varandra. Och jag kopplar in Jocke i samtalet. Så Jocke sitter och lyssnar när Jos sitter och snackar skit. Så Jos bara sitter och matar på skit, du vet, på Jocke. Alltså bara prata skit om Jocke. Och Jocke har ju liksom tyst, alltså, så att man inte hör i telefonen. Han har stängt av sin mikrofon. Så han sitter bara och lyssnar på allting. Går igenom allting liksom. Och sen får jag så här, du vet, och sen så bara, alltså, säger Jocke till mig, han bara, du fattar inte Daniel, det är en helt annan person. Så som han pratar med dig här, han aldrig pratat med mig. Han har aldrig sagt såna här saker. Men du vet, Alexandra mår ju ändå skit över det. Varje gång hon hör sitt namn, hon mår skit över det. Och du vet, alltså... Det är inte, alltså, det är inte ert fel. Förstår du? Det är inte ert fel. De här områdena. Jag kan prata, jag kommer från Stockholm, vi kan prata om Botkyrka, Rinkeby, jag vet inte i Göteborg vad alla områden heter, men det finns massa av de här utanförskapsområdena. 61 stycken på listan. Glöm inte bort att 99% av alla som bor i de här områdena, det är skötsamma, duktiga, dugliga, vettiga människor som inte vill ha det så. Glöm inte bort det. Martin Melin, polisinspektör i Stockholmspolisen. Du har varit i yttre tjänst i de 25 år ungefär du har varit i polisen. Varför blev du polis? Varför man då skickar in ansökan till polishögskolan? Och det är för att man känner att nej, men jag vill göra någonting. Jag vill jobba med någonting där jag faktiskt kan hjälpa folk. Där jag kan göra en viss skillnad. Och när jag började som polis så kunde jag. Hej Martin! Tjabba! Nu kommer jag in. Hör du mig? Telefon såg jag, men det spelar kanske ingen roll. Det funkar lika bra. Nej, det går jättebra. Det går jättebra. Anledningen till att jag vill prata med dig är ju för att jag vill ha insyn av någon som faktiskt har lite koll på det här med lagar och regler, så att säga. Just det. De flesta känner ju igen dig kanske. Du har varit med en del tv-program, bland annat Robinson och lite andra. Så att det känns som att du också är en väldigt trovärdig källa. För många vet att du är en riktig polis, så att säga. Utan du är inte någon skådespelare eller någon kompis till mig, om man säger, utan du är en riktig polis. Du har ju fått se en del videos. Du har fått en del videos skickade till dig. Där man klart och tydligt ser en person som röker på och kör bil, helt enkelt. Yes. Jag tänkte kolla lite det här med olyckor i trafiken på grund av hasch och marijuana. Hur ser det ut? Är det på samma sätt som alkohol, eller hur allvarligt är det liksom? Ingen aning om statistiken, men däremot så vet man ju att det är extremt många som kör påverkade både av droger eller av alkohol i trafiken. Alltså det är ju det är alltså tiotusentals personer som är ute på trafiken just nu när pratar om det här. Det är ju precis som med alkohol, så gör ju droger, oavsett om det är liksom uppåt eller neråt, så gör det ju att det påverkar din
ditt sätt att framföra fordonet. Det påverkar hur du kör, det påverkar din reaktionsförmåga, det påverkar din förmåga att uppleva och se saker. Mm. Just därför kör aldrig alkoholpåverkad, drogpåverkad eller påverkad av någonting. Spelar roll vad fan är. Kör aldrig med på att du är påverkad. För fan är du sjuk i huvudet som fan. Pang kan det hända. Så give up. Kör. Det är extremt farligt. Jag tror inte folk fattar det. Det har ju gjorts sådana här experiment i, vad heter det, man kör i simulatorer. Där man har låtit folk att bland annat dricka alkohol och så. Och det krävs inte speciellt mycket för att man ska i princip bli en värdelös och en livsfarlig bilförare. Precis, för det är det jag tänker. För att hjärnan påverkas ganska mycket av både alkohol och marijuana och hash och andra substanser också. Absolut. Men som du säger, är det mycket det här med just reaktionsförmågan som är mest påverkad? Eller? Om vi ska ta till exempel THC, gräs, marijuana, eller vad det är, så gör ju det påverkar ju att du blir extremt långsam i dina reaktionsförmågor. Du reagerar ju långsamt, du noterar en fara och sen så går det väldigt långsamt i hjärnan och sen så agerar du, vilket inte funkar, utan är det så att du ser någonting så måste du pang agera på en gång, vilket du gör om du är klar i huvudet och nykter så att säga. Men har du rökt på så du är ju helt livsfarligt att köra bil påverkad av droger. För jag tänker, man kan även se i de här videorna att han kör och liksom nästan blundar i vissa videos också. Och för alla de som någon gång har testat så vet man ju, speciellt när det kommer till Marianne Hash, man blir ju alltså nästan trött i skallen. Okay. Alltså vissa somnar ju till och med av att man har rökt på. Så det kan också påverka ganska mycket i trafiken att man liksom, att man börjar blunda och bara glömmer bort att man kör bil. Ja, egentligen. Att man somnar, ja. Eller så. Ja, precis. Ja, absolut. Ja, precis. Men när man ser klippen så det är ju jättesvårt att vara bestämd och säga att den här personen är pårökt. Men personen ser pårökt ut, ja. Ja. Det tycker jag definitivt när man ser bilderna. Och vad jag förstår så brukar han... Precis, jag tänkte komma till det, för vi har ju flertal vittnen som inte har uttalat sig innan, som nu faktiskt vågar steppa fram och säga att de har haft förhållande med honom, många har haft vänskap med honom, och många menar ju på att det finns ju många vittnen som säger att han har ju rökt på och kört bil. Okay. Han har även lånat andra personers bilar, och när de har fått tillbaka bilen så luktar det ju marijuana. Fy fan vad det jävla röttet, alltså jag skulle bara kunna göra så här. Fast nu får man inte göra så jag kommer inte göra det. En tanke. Mot ett ord som... Ja, ni vet ju skillnaden. Extremt mycket. Okay. Finns det någonting som man kan egentligen göra? För att det här är ju ändå videos som kan... han kan ju ändå säga att men det här är egenrullade cigaretter, och finns det säkert mycket han kan säga från sin sida så att säga. Men de här videorna, jag ser ju som att det är ändå något form av bevis på att han faktiskt gör någonting olagligt. Han har ju även en video direkt efter att han blivit stoppad av polisen där han säger att de har missat att han hade grejer under kudden och att han bara någon minut innan hade smakat en trumpet, som han säger. Och det låter ju väldigt mycket som att han pratar om att han hade droger under kudden och att han har tagit en joint, om man säger, innan han blev stoppad. Och det här är någonting som då polisen har missat, och sen så filmar han även polisen när de åker därifrån och skrattar och kallar dem för åsner liksom. Som att de har blivit, att han har klarat sig undan helt enkelt. Med de här videorna, finns det någonting som man kan göra i efterhand så att säga? Eller behöver han bli tagen på bar gärning? I trafiken? Ja, han behöver bli tagen på bar gärning. Det är extremt svårt att i en rättegång kunna bevisa att en person har varit, eller i det här fallet då han har varit, haft droger i kroppen och kört bil. Det går inte att bevisa. Nej. Och som sagt, oavsett vad man säger där så är det vad som sägs i en rättegång. Det är ju just det, det går inte att bevisa. Det är skitsvårt att bevisa. På en bild som kanske, en film som kanske inspelade ett halvår efter. Ja, men hur fan ska du veta att han var drogpåverkad då? Ja, han kanske sa det.
Men hur ska du veta att han var det? Inte någon bevis? Nej. Och framförallt att åklagaren kan bevisa. För det räcker med att en person efter en sån här film i en rättegång säger nej, jag bara satt och skulle bara larva mig. Jag bara skämta. Jag bara skoja. Så, ja, precis. Så går man loss. Så att man måste helt enkelt bli tagen med handen i kakburken och faktiskt bli bevisad. Alltså man måste påvisa att personen har alkohol eller droger i kroppen när den har det. Tyvärr. Så att, däremot så är ju det här någonting som skulle kunna användas av en åklagare för att driva ett sånt här ärende och säga att det här är vad som har synts förut, det här är vad som har varit på sociala medier förut, det här är vad som har funnits. Men bara de här filmerna skulle bli väldigt svårt att ha som bevis tyvärr. Men finns det några åtgärder som polisen kommer kunna ta efter att de har sett det här? Alltså, även om det är bara en sån grej som att det är en misstanke, finns det någonting, eller är det liksom så här ingenting ni får göra, eller får man plocka in dem bara för att liksom random testa vem som helst bara för att det finns kanske misstankar, eller hur ser det ut på det där? Ja, för att du ska få så att säga plocka in någon så krävs det skälig misstanke. Fallet då ringa narkotikabrott. Och då krävs det att du har en skälig misstanke, och det är till exempel att personen är har synliga eller tydliga tecken, som det heter, synliga tecken på narkotikapåverkan. Och det kan inte vara retroaktivt. Det får inte vara att man har sett en film där en person ser påverkad ut. Ah, vi plockar in honom på måndag. Utan det måste vara där och då för den stunden tyvärr. Eller tyvärr. Ja. Det är så det ser ut. Ja. Och sen är ju frågan också då vilken prioriteringsgrad det här ligger på. Om jag hade jobbat som polis i det här området så hade jag tagit till mig det här och så hade jag gjort en notering om det här och konstaterat att det här är någonting som vi kan jobba mot. Och då har alltid när man jobbar i ett område som polis så vet man ju vilka personer som håller på med vilka dumheter. Och då har man ju det i bakhuvudet. Så när man ser dem så kanske man stoppar den bilen oftare. För man vet att den där är en person som ofta kör rattfull eller kör påverkad. Det är kanske som ofta säljer droger. Då har man lite mer koll och går fram och pratar med den. Hoppas inte det där som är för min mage i kurvan. Utan vad helvete det innebär att jag måste hitta lite monster. Lite reklam för monster. Och vi kör. Den gröna burken. Personer och se om man kan bygga upp en skälig misstanke till att kunna visitera personen eller plocka med personen in till stationen. Precis, för han har ju en ganska tydlig bil också. Han har ju ett företag, så att han kör omkring mycket med sin företagsbil. Okay. Men skulle det vara så att om polisen i Göteborg till exempel ser hans bil, så kan de stanna honom på grund av de här videorna så att säga? Jag skulle ha gjort det om jag... om att den personen som kör den här videon eller den här bilen brukar lägga upp såna här videos och det finns de här tips om den här personen, då hade nog det hade räckt för mig för att jag skulle känna att den här bilen vill jag stoppa. Absolut. Ja, precis. Men precis. Även om han sen då kanske skulle kunna gå fri för att det inte finns... Ja, alltså... ja, det kan ju vara så att den här personen då den dagen inte har rökt på någonting och därför går loss. Här har vi en gråzon som får... Därför att Det är en hårfin skillnad mellan vad då som kan bli så kallade trakasserier, det vill säga att man blir stoppad bara för att man har gjort något tidigare och så vidare. Så att man måste balansera jävligt fint som polis så att det inte blir trakasserier och liksom någon slags maktmissbruk. Att kontra då bra polisarbete, aktivt polisarbete, proaktivt, alltså förebyggande polisarbete. Så att det är en gråzon där som man måste jobba ganska fint igenom för att kunna hantera. För det har ju ändå blivit lite av ett stort ämne på sociala medier nu. Det har ju blåst upp ganska mycket. Det här är ju en offentlig person egentligen. Han har ju runt 40-50 000 följare på Instagram. Många blir påverkade. Alltså många blir ju involverade så att säga. Men det gör inte så att det skulle kunna bli en större prioritet heller. Med tanke på att han ändå skulle kunna vara en fara för samhället. Eftersom att det kan ju vara så att han kanske kör på någon dag. Och det finns även mycket andra bevis och videos på att han kört sönder bilar. Krockat bilar på parkeringsplatser. Kört över olika saker på en parkering som egentligen en vanlig bilförare inte skulle göra. Så att han... Än så länge, tack och lov, så har ju inte hänt någonting allvarligt med någon annan än hans bil. Men en dag kanske det händer någonting. Och då tänker jag att eftersom det är så många som ändå har sett så mycket, så att säga. Det är så här, polisen oavsett om vad vilka tror, eller vad en del personer tror, så är ju polisen inte dumma i huvudet. Vi sitter ju också på sociala medier och spanar så att säga och har koll. Och vi har, polisen har ju bättre koll än vad många av de här unga männen framförallt tror.
Mm. Och vi ser ju också de här klippen och vi ser ju också de här inläggen och vi ser de här kontona. Och vi har ju koll på vilka som sitter och är väldigt drogliberala och liksom nästan skryter över att de använder droger. Men att steget därifrån sen att då kunna agera mot dem, där har vi tyvärr en lagstiftning i Sverige som är ganska begränsad. Att vi, polisen måste ha stöd för ingripande. Mm. Och det kan också vara så, jag såg någon videoklipp på den här killen då, när han liksom kallar poliser för åsnär och liksom garvar och sådana grejer. Jag menar, vi poliser är också människor. Jag har varit en av poliserna som varit med om det där, så hade jag noterat det där i bakhuvudet och så här tänkt, så bra grabben, nästa gång du och jag ses så kommer jag, Tommy fan, söka igenom din bil ner till minsta mutter. Ja, precis. Jag menar, det är ganska, man är ju rätt, alltså, många kriminella är ju korkade. Det får vi inte bort, de är ganska korkade faktiskt. Vilket gör att de är lätta att komma åt. Och att se påna polisen, det är bara det dummaste du kan göra, för du hamnar så du hamnar i den svarta boken då, så är det bara. Och då får du skylla dig själv sen att du blir stoppad ganska mycket ofta. Jag är ledsen, men i den här gråzonen igen, då hamnar du här ute, sorry. Precis. Skyll dig själv. Och sen så finns det också mycket andra saker som inte har just med den här grejen att göra. Men jag vill ändå passa på att fråga, eftersom du ändå har lite koll på det här med lagar och regler. Han har även jobbat för Joakim Lundell och Jonna Lundell. Alltså ganska känd YouTube-familj om man säger. Mm. Och nu har det även kommit fram väldigt mycket erkännande från hans håll. Väldigt mycket bevis som visar på att när han började jobba hos dem så var hans intention inte egentligen att arbeta, utan hans intention var egentligen att, som han själv säger, att han har wallraffat dem. Han har alltså tagit ett jobb, ljugit om sitt CV för att kunna ta reda på så mycket som möjligt om dem och egentligen försöka sänka deras företag. Hur ser det ut? Alltså lagmässigt, kan man bara gå hem till vem som helst och börja liksom spela in hemliga samtal eller börja liksom lägga in så här pluggar och grejer som spelar in ljud i någon annans hem, om man säger. Är det fullt lagligt att göra sådana saker? Nej, det finns ju faktiskt lagar som reglerar hur man får, så att säga, avlyssna människor. Mm. Och det är ju så att du får ju spela in samtal, men då måste du själv vara aktiv i samtalet. Du får inte lämna en mobiltelefon och gå därifrån och sen låta den mobiltelefonen spela in, eller framförallt inte placera då såna, det finns ju kameror och telefoner som går igång på ljud och så, som kan sitta i flera månader i rum och sådana saker. Och sådana saker är ju naturligtvis förbjudet att använda. Det, då bryter man mot lagen, ja. Så allt sånt här måste bevisas. Sen återigen, det finns jättemånga fall där polisen vet vem som är skyldig, men vi kan inte bevisa det. Det brukar kallas att det är polisiärt uppklarat. Och det kan ju vara så i det här fallet också, att man vet vem det är, men du kan inte bevisa det, och då är det ganska tungt. Är det oftast då som polisen läggs ner? När det, även om polisen själva tänker att det här är uppenbart, men vi kan inte göra någonting? Ja, och det är åklagaren då som lägger ner ärendet. Ja, det är det. Alltså det är, och det är som sagt, jag personligen har ju träffat folk som har erkänt saker för mig. Men det går inte att bevisa det. Och då spelar det ingen roll vad de har sagt till mig, för det är vad de säger i domstol som räknas, inte vad de säger till mig. Så det är inte så, för många får ju bilden av att polisen bryr sig inte, men det är inte där det handlar om, utan det kan vara att det finns inte tillräckligt med bevis helt enkelt. Nej, det här uttrycket polisen bryr sig inte, det är helt sinnessjukt. Vi blev ju poliser av en anledning, för att vi bryr oss, för att vi vill göra något för samhället. Det är ju få människor som sitter och knyter näven och är förbannad när saker och ting inte kan lösas eller bevisas. Alltså vi bryr oss, så att nej, polisen är de som bryr sig mest, låt oss säga. Och när jag ser och hör det här som du berättar om mig, så det kryper i kroppen på mig. För att det är som det här, människor ska kunna liksom vara hemma i sina egna hem fredag utan att någon håller på att avlyssna dem. Och jag vill inte heller att människor ska åka runt och eventuellt potentiella mördare och köra ihjäl barnfamiljer för att de vill röka lite hasch och vara lite coola. Jag hatar sånt, det är värst jag vet. Men för just det här med att han skrev till mig, och han har skrivit och pratat med flera personer, att hans plan från början när han började jobba för dem var ju egentligen att förstöra mer än vad han skulle bygga, så att säga. Och det är väl också någon form av lag, alltså om man är hemma hos någon och medvetet förstör någonting, alltså till exempel river ner en vägg utan att ha en intention att bygga upp den igen, att mera bara riva ner den för att sabotera, kosta familjen mycket pengar och sådana saker. Är det någonting som man också, är det jättesvårt att sätta dit någon för någonting sånt också, för det måste också bevisas. Ja. Även om han ändå har sagt det på ett sånt sätt som är svårt att verkligen ta som ett erkännande, men han har ändå berättat för mig att han
tog in advokater och grävande journalister. Och han har sagt till andra personer att han ska sänka deras företag och dra ner dem till botten, så att säga. Så han är ändå på ett sätt erkänt, men ändå inte exakt vad han har gjort. Han säger bara att han har gjort någonting, liksom. Det är ju så här att om han har varit inne där som hantverkare och gjort ett dåligt jobb, då är det ju egentligen civilrättsligt. Då måste man driva det i domstol själv, så att säga. Det är inte polisen eller rättsväsendet som driver det, utan då är det civilrättsligt, som det heter. Det är avtalsbrott och så vidare, om man inte är nöjd med ett arbete och så. Men om man medvetet förstör någonting, då är det ju ett brott. Då kan det vara skadegörelse eller åverkan eller ja, oftast. Men det är samma sak där också. Allting ska ju bevisas. Att det var uppsåt man gjorde det här, att det inte var en olyckshändelse. Och då måste man egentligen få ett erkännande. Det är svårt att få... Nej, alltså, absolut. För det behöver inte vara ett erkännande, men då måste man ju bevisa att det här har skett och att det har skett med uppsåt, det vill säga med vilja, med flit. Allt måste kunna bevisas, det håller jag med om. Jag är väldigt tyst nu, och det är för att jag tycker att det är intressant, och jag lyssnar väldigt noga och lyssnar så att jag kan reagera på någonting. Men saken är den att nu är vi ute på ett högt vatten ovanför ramen här, som inte jag kan ett jävla skit. Så jag försöker lyssna, lära mig och reagera eftersom. Och att skadorna blev som de blev och så vidare. Det är, och mycket sånt här är svårt att bevisa. Precis. Men ofta så förr eller senare brukar de trilla dit. Då gör de misstag. Precis, och det är väl där man håller tummarna för egentligen. För att, speciellt när det kommer till det här med att köra bil onykter. För att jag vill inte att det ska vara jag eller någon i min familj som går på gatan om han inte hinner bromsa, till exempel. Nej. Så vi får väl hoppas att han kanske gör bort sig tillräckligt mycket för att åka dit egentligen. Ja, och alltid när det gäller då människor som säger att jag vet en person som ofta kör rattfull eller kör påtänd. Jag brukar alltid säga det så här, ja men ring 112 direkt när du ser den här personen ska åka, eller du vet att personen ska åka iväg. Ring 112. Det är inte sällan det kommer in sådana samtal om att någon vet till exempel att min granne kör ofta rattfull och nu står han i trädgården och är jättefull och han ska snart åka. Ring 112 då. Det är bara, och vet man om den här personen till exempel då kör ofta påtänd och så, man vet att han är påtänd, ring. Tveka inte att ring. Tack så jättemycket för hjälpen. Alltså det är ju som sagt, det är skönt att få lite mer feedback, för att många tänker att det borde inte vara så svårt att sätta dit han med det här, men som sagt, det är ju svårare än vad man tror egentligen. Och det var också viktigt att man lyfter upp det, att det är inte lätt för polisen heller, om man säger så. Nej. När det kommer till de här bitarna. Att tro att vi inte bryr oss, det är det absolut, det är helt fel. Vi bryr oss extremt mycket. Vi tar allt på väldigt stort allvar. Jättebra Martin, tack så jättemycket för att du ställde upp. Tack Pontus. Okej, jag tänker... Ja, vad säger vi om det där då? Alltså, ja, som sagt, man måste ju faktiskt bevisa allt. Precis allt måste kunna bevisas. Och en del saker kan uppenbarligen inte bevisas någonstans. Så vi får väl fortsätta se. Vi har fortfarande 24 minuter kvar av andra film, och jag tycker den är grymt jävla intressant. Och, ja. Vi ska ta och spana in lite hur det ser ut på Jos företag. Så vi är inne nu på allabolag.se. Och det här, för er som tittar på det här, ni kan göra precis det vi gör också, om ni vill se det med egna ögon. Men det vi har gjort är att vi har gått in på allabolag.se, sökt på Johan Sernebrink. Och här får vi då upp Ett företag. Och det är Sernebrink Design Group. Det finns ju en annan hemsida där man kan ta reda på också lite. Och jag vet att många vet om den här ratsit.se. Ratsit, ja. Så där kan man också få tag på lite mer information. Men jag tänker på det här så undrar jag vad det är exakt du vill ta reda på. Jag vill ta reda på, för att det han har sagt till folk är att han har haft 13 eller 14 bolag. Varav 4 aktiva eller något sånt där. Jag har fått prints på när han har sagt det här till en av sina följare i en konversation. Så att jag vill ta reda på hur mycket av det som egentligen han har sagt som är sant. Sen är det väldigt många andra som jag intervjuat som har sagt att han har sagt till dem att han har bolag utomlands. Han har andra bolag som drar in 10 miljoner
euro uppåt. Mm. Alltså massvis med pengar. Han har jobbat med Jon Olsson, han har jobbat med jättemycket kändisar och han är liksom... Okay. Ja, han tjänar jättemycket pengar helt enkelt. Men jag tänker att när vi trycker här och så står det innehavare. Mm. Så om du trycker på hans namn så är det enda du får upp, det är det här företaget då. Mm, Sernebrink Design Group. Yes, och det är inte, står inte Sernebrink Design Group AB heller. Nej, utan det här kan du se också vad det är för bolagsform. Mm. Och det är en enskild firma. Så att du vet i alla fall att han har ett företag på sin namn och det är en enskild firma. Om man hade haft ett AB så skulle det dyka upp här då, tror jag. Ja, det, precis. Mm. Och hade han varit alltså ägare till flera företag så hade även många andra företag dykt upp. Men det var ju bara en. Precis, vi fick bara ett förslag på företag. Precis. Det är ju Sernebrink Design Group. Ja, och så står det innehavare, så står det Carl-Johan Jos Magnusson Sernebrink. Precis, en bolagsform, enskild firma. Och sen är han registrerad för F-skatten och momsen är också registrerad. Och företaget registrerades 2001. Mm. Så den har varit igång ett par år. Ja, nästan i 19 år har det är ganska länge. Och på de 19 åren så har det aldrig gått från ett enskilt firma till ett AB. Nej, inte det heller. Så du, det kan också vara lite så att han inte har tjänat tillräckligt för att bli ett AB heller. Mm. Om vi skulle gå in och leta alltså ta upp hans företag på Ratsit, så kan det vara också så att han är ej registrerad som arbetsgivare. Så det betyder också att han har inga anställda. Okej, okay, så det är bara han? Det är bara han som jobbar just nu. All right. Ja. Så att det är också så här, är det bara han som är anställd? Vänta, vart försvann de där 14 företagen och 4 aktiva eller vad det var? What the fuck? Jo, återigen en fucking jävla lögnjävel. Du är inte klok. Hur kan du hålla på och ljuga om allt du har sagt? Jag förstår inte. Så varför ska han bli ett AB också? Alltså, ja, det precis, är lite onödigt. Precis. Mm. Men det innebär att precis, han har för det är också någonting som han skulle ha sagt, att han hade sin egna snickare, sin egna elektriker, sin egna ditten och datten som han kunde fixa bara så här, så kunde de komma dit och jobba hos Jocke och Jonna. Mm. Och de andra snickarna kunde pysa därifrån, om man säger. Ja. Så det är också, då låter det också väldigt otroligt att han har höger och vänster folk som bara kan dyka in. Hans egna gubbar, så att säga. Ja. Är man inte registrerad som arbetsgivare så kan du inte vara en arbetsgivare. Alltså du... Du kan inte vara chef för någon annan. Du kan inte anställa folk, helt enkelt. Nej. Alltså, du har inga anställda. Nej. Du har bara dig själv. Ja. Vi kan inte hitta något mer. Alltså, de här 13-14 bolagen som han ska ha, de finns inte de på finns hans inte namn i alla fall. Nej, nej. Frågan är om vi ska se lite mer om han är miljonär eller inte, så som han påstår sig. Ja. Ska vi se. Okay. Är det här hans inkomstår 2019? Ja. Så lön 152 524. Det måste vara ett års inkomst där. Ja, precis. Inkomstår 2019. Mm. Då tjänar han 152 000. Vad vi kan se här så ser det ut som att han då 2019 tjänade 152 524 kronor på hela året. Ja, det ser ut som det. Det ser ut som det. Det är vad vi kan se i alla fall. Ja. Det här är vad det blir väldigt, väldigt intressant. Okej? Okay? För jag har fått en konversation som han har skickat tillsammans med en tjej på Instagram. Och jag tänkte att jag ska läsa igenom lite så ska du få se vad han säger, okej? Okay? Om han säger så här då. Först skriver han lite så här snuskiga saker som vi kanske inte behöver prata om just nu. Men de pratar någonting om att hans tunga ska vara hennes tandborste och whatever. Mm. Vart i landet finns hon? Frågetecken. Då säger hon... Hon finns i Stockholm. Vart befinner han sig? Då säger han, just nu i Linköping på väg till Norrköping. Annars basen i Göteborg, även om en bas även finns på Torsgatan i din stad. Var i Stockholm? Frågetecken. Då skriver hon, vadå, har du en lägenhet i Stockholm också? Märsta ligger precis intill Arlanda.
Då svarar han så här: då har jag koll på vart jag ska när vi ska borsta dina tänder. Japp, har även en bas i sydvästspetsen Portugal, dit jag drar då och då för både jobb och vila. PS, mitt företag opererar på flera platser i flera länder, så måste röra mig mycket. Just nu mycket Norrköping. Fuck, vilken fet jävla lögn han. What the fuck? Jag blir så jävla less på alla dessa lögner och bråk och allting som är... Alltså, varför kan ingen fan hålla sig i vän med varandra och inte... Varför ska vi bråka hela tiden? Fan vad lätt det är. Och det vi vet är att de har fakturerat till Cerebrink Group. Det är där som de har fakturerat till. Så om det är där företaget han syftar på, så är det där företaget han pratar om här. Just mycket i Norrköping. Jag måste ju göra såklart. Då säger hon så här: precis. Och då kan jag sparka dig snabbt till flygplatsen om du inte gjort ett bra jobb. Har du startat upp företaget själv? Frågetecken. Då svarar han så här: alla 13 bolag genom åren är mina verk. Idag vilar organisationen på 4 stycken bolag. Konstigt hade det varit annars, då det är jag som ritar och uppfinner alla hus och produkter vi säljer. Vi, säger han då, som att de vore... Va? What? Hur kan han ljuga på... Alltså, det här är ju fel. What? Jag tappar talförmåga. Flera anställda. Mm. Utan mig kollapsar organisationen. Och det är inte konstigt med tanke på att du är den enda personen som jobbar där. Så utan dig så är det klart att det kollapsar. Mm. Men han pratar ju som att hela organisationen kollapsar utan mig. Som att vi är 40 anställda eller någonting. Och han skriver: vad gör du annars, bedårande tös? Då skriver hon: så det är inte någonting du ärvt från pappa och glidit på en räkmacka. Jag jobbar som lönekonsult, har mina barn varannan vecka och pillar i naven. Om du bara visste ens några procent av vad jag satsat och genomgått för att ta mig dit jag är idag. Helt och hållet med egna medel och en bakgrund privat som skrämmer livet ur de flesta. Du hade tappat andan. Hon säger: imponerande, har du hunnit leva något då? Han säger: 10 gånger mer än en vanlig människa och 10 varv runt jorden är svaret givet. Dessutom hunnit coacha hundratals ungdomar mot bättre liv och även hjälpt hundratals familjer. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är på corona här. Med kass ekonomi till en bättre levnadsstandard. Vad har du själv gjort med ditt liv som du är stolt över? Förstår du nu vart jag vill landa någonstans? Mm. Det här är alltså så här, det här är sättet han har pratat med andra anställda på Joko Jonas bygge, alltså hemma hos Joko Jonna. Han har även pratat så här med väldigt mycket tjejer på Instagram. 13 bolag, varav 4 aktiva just nu. Och han pratar som att han har en organisation som faller samman om det inte vore för han. Och han pratar också mycket i vi-form. Ja. Vi jobbar så, vi har så här och så. Jag tänker, om han nu har det, så är det inte på, alltså, i hans namn. Nej. Alltså det är lite, man blir lite så här. Det låter ju skumt i alla fall. Ja. Vi sitter inte här heller och säger att det är si och är så. Men det här är också mer för att ni ska få en klar bild om hur det egentligen ser ut. Mm. Vad är Jocke och John har pratat om, vad är Daniel har pratat om. Och det låter inte trovärdigt. Nej. Jag kan tycka det är lite konstigt att det står att han ska tjäna 150 000 2019. Mm. Det är ett tecken på att han inte tjänar speciellt mycket pengar egentligen. Om man räknar ut det månadsvis. Mm, ja, precis. Samtidigt så har jag fått väldigt mycket fakturer skickade till mig från Daniel. Och det här är fakturer som Jocke och Jonna AB var tvungna att betala under den tiden han jobbade hos dem. Mm. Och kollar man då vad han tjänade hela 2019. Mm. Och nu tänkte vi ska spana lite vad han tog betalt 2018. Mm. Så är det väldigt skillnad. Han säger att han tjänat så mycket pengar innan. Han är så dyr och så vidare. Mm. Om vi börjar med att kolla här. Så har vi då juni. 1 juni 2018, då står det här 176 000
En månad. Va? 176 361 kronor på en månad. Tog han betalt för att jobba hemma hos Jocke och Jonna. Mm. Och då står det även här, om man zoomar in lite grann, så står det då, han har ju olika typer av tim, alltså timdebitering. Så A-pris var alltså 2495 spänn i timmen. Mm. Nästan 3000 i timmen. B-pris 1245 kronor i timmen. Och sen har vi då D-pris här nere då. 400 kronor i timmen. Och här menar han på då att det är här han har varit schysst. Fattar du? Och tagit bara 400 kronor i timmen. Så, och de har fått 230 timmar den... 230 timmar ja. Han har lagt in då den månaden där. För 92 000 kronor. Och sen kost av material 41 000. Så han har fakturerat om 176 000. Och så bilkostnader där ja. Har vi. Ja, bilkostnader. Två stycken på 3, en för 4 000, en för 3,7 ungefär. Det är en månad. Sen har vi en ytterligare en faktura här. Och den ligger på 75 000 kronor. 129 192 kronor. En till faktura här på 164 000. Vad är det för månad det där då? Det här är oktober 2018. Mars 2018. Då tog han alltså 111 520. Timlönen var ju helt sinnesfullt. Hur kan du ta så jävla mycket? Hur kan du göra det? 27 kronor. Alltså förstår du vad jag menar? Jag tycker det är sjukt att... Du... Och de har betalat de här pengarna. Mm. För en snubbe med en enskild firma. Inga anställda som han säger att han har. Han gör inte jobbet som han ska. Han dyker inte upp. En annan grej som jag tänkte du ska få spana in också. Det är konversationerna som Daniel har haft tillsammans med Jos. Mm. Nu blir det spännande. Håll i er. Nu blir det riktigt spännande. Nu kommer det ramla av stolen. Det är då de försöker komma överens om kostnader. För det Jos gjorde var att han åkte dit. Han jobbade, fast han inte hade sagt att han skulle jobba. Alltså han jobbade lite när han kände för det. Han jobbade lite hur mycket han kände för det. Och de kom inte riktigt överens om kostnaderna. Mm-hmm. Så jag tänkte vi ska gå igenom då. Alltså, jag lider med honom, fast jag känner han inte. Varför känner jag sån här medkänsla för någon som man inte känner? Alltså, det här är så sjukt, det här är så sjukt, det här är så sjukt. Jag förstår inte hur det är möjligt. Ja, men det var precis det jag tänkte fråga. Alltså så här, för det här ser ut som att de har ändå kommit fram. Alltså när man ser fakturan så ser det ut som att man har kommit fram till det priset. Och egentligen behöver man inte bli förvånad över den summan man har fått på fakturorna. Att han hade olika... A, B, C, D. Eller alltså, förstår du? Så här har jag alltså fått en konversation från Daniel. När de ville komma överens om exakt arvode. De ville prata. De har haft möte med honom. Den blir intressant. Den vill jag se. Alltså fy fan. För Jos. Alltså, jag kommer explodera idag. Jag är så nära på att explodera. Bara, puff! Alltså så nära är jag. För att den här killen. Han gör mig så jävla. Fucking arm. Så helt enkelt och försöka få honom sätta sig ner. Du jobbar för mycket, du tar för mycket betalt. Vi har liksom inte råd med det här. Mm. Och de hade också ett samarbete som hade en deadline som var jävligt viktig. Och fick de inte det samarbetet igenom, då hade de inga pengar att betala Jos med. Daniel skriver, Jocke sa att du ville prata med mig. Ring upp så fort du har tid idag.
Jos, frågetecken, har försökt prata ekonomi med dig i 2 veckor nu, men det känns som att du ignorerar mig med mening. Jag kan inte prata ekonomi med dig framför de andra hantverkarna. Kommer inte kunna göra något förrän vi har pratat. Ska vi höras innan 12? Då skriver han, full sketen med jobb fram till 17-18 idag. Sen är jag redo för ett telemöte, puss. Han skriver även, hör att fakturan var betald. Dra gärna en betalningskvittens på det till martina@josefsweden.com så hon har koll. 2 dagar senare så skriver Daniel till Jos och då skriver han så här, ska vi köra telefonmötet? Frågetecken. Jos svarar, sitter fast hela kvällen kära du, men är redo imorgon runt lunch. Då skriver han, imorgon runt lunch funkar fint, 12.00? Frågetecken. Då skriver Jos, fett, då kör vi. Och sen så skriver han då dagen efter här igen då, den 23 skriver han, den 24 skriver han, yo, ryker iväg på en kundlunch nu och är borta ett par timmar, finns tillgänglig i bilen mellan 16 och 18, hoppas det funkar, puss. Daniel skriver, funkar inte 12 som vi planerade? Ja. Jos svarar inte, lite senare skriver han då, blev det inget samtal Josen? Bra om vi har dealen klar innan du kommer imorgon så vi alla är överens. Så det inte blir så att du jobbar och sedan dyker det upp en faktura på brevlådan som vi inte har råd med. Behöver veta hur mycket du tänkt jobba och vilket arvode du tänkt dig. Jocke skrev till mig att det är 600 kronor i timmen som gäller. Stämmer detta? Bra om vi också har en dialog så jag, då jag är ekonomiansvarig och tar sista beslutet gällande arvoden och inköp som vi alla kommit överens om. Gäller dealen till slutet av mars? Frågetecken. I så fall behöver vi komma överens om antal timmar och dagar du ska jobba. Ja, vad fan är det idiotiska problem att inte svara på den här? Alltså den här jävla idioten, han fuckar med alla jävla skalle. Alltså jag vet inte vad jag ska göra eller säga längre. Alltså, jag vet inte, helt ärligt, jag vet inte. Fan också. Och missas deadline den 15 mars så finns inget arvode alls för någon, för då ryker hela Jotex-samarbetet. Så det här är också viktigt att han försöker få tag på honom, just för att de har ett samarbete med Jotex och det är liksom, de har en deadline helt enkelt. Och han, det verkar som att han inte heller svarar. Svarar inte, han dyker inte upp och så vidare. Så då är det 25 där, februari. Ja, precis. Han svarar inte. Den 24 skriver han Jos, frågetecken, inget svar. Den 25, dagen efter det, så skriver han igen. Jocke sa 3 arbetsdagar i veckan, 600 kronor i timmen exklusive moms fram till mars. Max 8 timmar per arbetsdag. Resor inkluderad och all material beställs via mig och inga extra överraskningskostnader får tillkomma. Eftersom du inte svarar mig men fortsätter att jobba på plats så innebär det att du godkänt arvodet. Räknar även med att ni drar ner på onödiga kostnader i huset för att vi ska kunna ha råd med detta. Exempel att ni väntar med att boka in elektriker och gör allt samtidigt så han inte går runt i cirklar när han kommer. Fortfarande inget svar. Och det här är liksom så som Jos har då ghostat Daniel. Under tiden han försökte liksom få honom att sluta ta så jävla höga summor på faktureringen, ja, så att säga. Och där märker man ju också att det här lilla beteendet, vet, man har själv gjort det här kanske i skolan, du vet, eller så här, att man, när någon har kommit på dig någonting, så vill man inte svara. Och man märker ju redan här att det är någonting skumt som har hänt. Ja, han ghostar dem helt enkelt. Och jag kan tänka mig att efter det här så svarar han inte mer alls. Nej, han har inte fått tag på honom i stort sett. Sen började saker hända, han blev exposad. Men det här var liksom mot ja. Men det hela är jättekonstigt tycker jag. Nu har vi fått se, vi har gått igenom och kollat vad han tjänar. Vi har kollat vad han har för bolag, det är en enskild firma. Vi har fått se faktureringarna och vi har fått se konversationerna. Och vi har även fått se hur han ljuger för sin Instagram-följare. Och säger att han har en jävla massa bolag, han tjänar en jävla massa pengar. Och han är jävligt sliskig också för den delen i dessa konversationer. Och han väljer att skriva till de tjejer som börjar följa honom. Hej, välkommen som ny följare, vad trevligt. Och jag tänkte jag skulle hälsa dig välkommen på ett trevligt sätt. Men jag kan ju garantera att han gör aldrig så med killar. Nej. Eller med tjejer som han inte tycker ser bra ut. För det har jag fått se. Jag har fått se många sådana konversationer skickat till mig från tjejer just. När han har skrivit sådana här saker. Varje gång så fort de börjar följa honom så börjar han skriva till dem. Och han skriver på ett väldigt sliskigt sätt. Mm. Det finns liksom inga 13 bolag. Vad jag kan se.
det ser ut som att de enda som du har verkligen tjänat bra med pengar på, det är Jocke och Jonna. Mm. Det är... Han har blåst dem så här. Jag tror inte han har fakturerat några andra familjer de här summorna. Nej. Och är det så att det är någon som faktiskt har juice hemma hos sig just nu, som där han jobbar för er, fråga er själva, vad fakturerar han er? Är det några 100 000 i månaden eller är det någon tusenlapp hit och dit? Mm. För här ser ni svart på vitt. Det är så här han har opererats förut. Så att... och jag har verkligen försökt få tag i någon som kan på något sätt hålla sig på Jos sida. Men jag har inte hittat någon. Jag har inte hittat någon som vill ställa upp för honom överhuvudtaget. Och jag tycker att vi börjar liksom få ihop den här säcken ganska ordentligt. Så att det enda som återstår nu egentligen är att prata med Jocke och Jonna. Och se vad de har att säga. Deras versioner och allting. Det kommer bli extremt intressant att se vad Jocke och Jonna har att säga. Tumme upp klippet. Vi hörs nästa gång. Hej då!